Ja, välkomna till Globala torget på Bokmässan där vi snart ska dra igång ett nytt program. Det är den delen av Bokmässan där de riktigt stora och angelägna frågorna diskuteras. Ungefär 40 organisationer samsas på Globala torget som samordnas av Olof Palmes internationella center. Vi har just pratat om en angelägen fråga som handlar om kärnvapen och den kampanj som pågår för att Sverige ska ansluta sig till det FNs beslutade kärnvapenförbud. Och nu så är det en annan angelägen fråga på dagordningen. Vi ska prata kring Iran och kvinnors situation och fängslade kvinnors situation. Obehagliga vittnesmål vad jag förstår i en ny bok här som vi ska ha en panel som både finns här på plats på Världskulturmuseet men som också finns på länk. Så att vi kommer att få höra mer om det här om en bok som heter Vit tortyr som också kommer att finnas till försäljning här på Världskulturmuseet, men jag förstår också att den finns väl att köpa via nätet. Så att med detta så lämnar jag över ordet till den som ska moderera den här panelingen, nämligen Reza Talebi. Varsågod, ordet är ditt. Är det på nu? Okej. Hej och välkomna. Jag heter Reza Talebi och jobbar på ABF i Göteborg och är översättare till den här boken som heter Vit tortyr. Idag har den här ära att ha Surur Kasmai från Frankrike, författare och översättare, och har publicerat många böcker. Hon sitter också medlem i PEN-klubben i Frankrike och även jury som är för unga franskspråkliga ungdomska författare. Jag hoppas jag är klar. Och sen bredvid henne sitter Fatane Farahani som docent i etnologi från Stockholm universitet, inte Göteborg universitet, Stockholm universitet. دوستان عزیز خیلی خوش آمدید. من رضا طالبی هستم و در اتحادیه آموزشی کارگران سوئد کار میکنم و مترجم کتاب خانم نرگس محمدی به اسم شکنجه سفید هستم. در کنار من خانم سرور کسمایی نشستن که نویسنده، مترجم، ناشر، عضو کلوب پن فرانسه و عضو هیئت داوری نویسندگان جوان فرانسوی زبان. ایشون آخرین کتابشون رو دیشب در شهر زیبای گوتنبرگ رو نمایی کردن به اسم شام آخر. در کنار ایشون خانم فتانه فراهانی نشستن که مردم شناس هستن از دانشگاه استکهلم و کاندید پروفسوری رشته مردم شناسی. بسیار خوشحالیم. اما ما در اصل کسی که این کتاب رو نوشته خانم نرگس محمدی قرار است که الان از طریق لینک به ما وصل بشه و صحبت رو شروع کنه. Vi väntar på Nargis Mohammadi som ska kopplas nu via länk till oss. Och det är hon som ska börja och prata först. Sen jag försöker att tolka en del av hennes tal som är på persiska. Men det är många språk inblandade. Fattane kommer att prata på svenska. Surur kommer att prata på persiska. Men hon kan prata också franska. Om hon har någon fråga, du kan ställa frågor på franska också. Hon skriver också på franska. Så att även Fattane kan engelska och persiska också.
Det var från början jag tänkt att Nergis skulle prata engelska, men hon har nu ändrat sig och ska prata persiska. Sen vi har bara 25 minuter på oss och vi försöker använda tiden och även spara sparsamt den tiden och samtidigt spara några minuter till frågestunden som vi kan ha tillsammans här. Okej, vi hoppas att det börjar. Vi har haft andra från Palestina och det funkar det programmet. Ryssland och... Ja, det är aldrig vilka filter. Nergis Mohammadi. Hanom är Nergis Mohammadi. Hon är inte med. Då vi gör så att vi börjar med Surur Kasmai och hon börjar. Det handlar om, när jag berättade om boken Vit tortyr. Pas be khatir inke hanuz khanom Nergis Mohammadi vasl nashode, ma mikhaim az khanom Surur Kasmai ke sohbatshon ro shuru konan ta khanom Nergis Mohammadi vasl beshe. Bashuguda. Ba salam dostan, kheli mamnun ke emruz tashrif avordin dar in jalese. Hej och välkomna och tackar att ni har kommit hit till det här mötet. کتاب شکنجه سفید در واقع 14 شهادت از سلول‌های انفرادی جمهوری اسلامی. Egentligen boken Vit tortyr är en berättelse av 14 eller 14 vittnesmål från iranska fängelser. نرگس محمدی که این کتاب و این شهادت ها رو جمع آوری کرده زنی است مبارز و شجاع که در راه مبارزه برای حقوق زنان بسیار رنج کشیده و هزینه داده. نرگس محمدی är en tapper kvinna, en kämpe som i sin kamp för den grundläggande kvinnorättigheter har lidit mycket och har betalat ett högt pris. او از 12 سال پیش بارها در زندان‌های ایران در بدترین شرایط انسانی مورد ضرب و شتم قرار گرفته، با خشونت بازجویی شده، تهدید به مرگ شده و ماه‌ها در انفرادی به سر برده. Hon har under senaste 12 åren i olika tillfällen i Tehran och Zanjans fängelse har misshandlat, brutal förhörts, hotats till livet och har drabbats fysiskt psykiskt i fängelse. Hon tillbringat många månader i celler och har inte träffat او بیش از 7 ساله که همسر و دو فرزندش علی و کیانا رو که در فرانسه اقامت دارن ندیده. Hon har inte träffat sin make och sina barn Ali och Kiana mer än 7 år. De befinner sig i Frankrike. در دوران‌های محکومیت و زندان اما نرگس هرگز بیکار ننشسته و در هر شرایطی که به سر می‌برده تلاش کرده چندین اکسیون اعتراضی برگزار کنه. Hon har aldrig varit passiv även under sina vistelser i olika fängelser. Oavsett situationen som hon har befunnit sig organiserat hon protestaktioner. یکی از آخرین تلاش‌های نرگس گردآوری این گفتگوها با 13 زن زندانی از درون زندانه. En av de sista hennes aktiviteter har varit att samla ihop de 13 berättelserna inifrån fängelse, kvinnor som sitter i fängelse. تا شهروندا از شرایط فاجعه بار زندگی زنان زندانی سیاسی، رفتار خشونت آمیزی که با اونها میشه، تعرضات جنسی، تهدید و توهین و روش‌های بازجویی و اعترافگیری نبود شرایط بهداشتی، نبود امکانات پزشکی آگاه بشن. و det har hjälpt att avslöja de här fruktansvärda förhållandena för politiska kvinnliga fångar för folket. Bland annat våldsamma beteende mot kvinnliga fångar, sexuella trakasserier, hot, förolämpningar, falska skådespeleri för att skaffa rädsla och förtryck.
förtryckad och moralisk. این کتاب گزارشی است واقعی از سرگذشت طیف متنوعی از زنان. Den här boken och den här vittnesmålen berättar om en bred skara av kvinnor som deras om deras grundrättigheter. زنانی که حقوق اولیه شهروندیشون حق اعتقاد، دین، شغل، تابعیت و غیره توسط رژیم جمهوری اسلامی نقض شد. Och det handlar om de grundrättigheter, rätten till tro, religion, yrke, medborgarskap har blivit kränkt av islamiska regimen. Va be jorm tabani aleh nizam va gah jasusi va ittehamat vahi dige dar sellul infiradi be sar mibare. Med det här att de falska anklagelserna mot dem typ sammanvärvningen mot systemet, spioneri och övriga påhittade anklagelser leder till att de hamnat i celler som råder mycket omänskliga förhållanden där. Albatta jorm avvali in zanan bish az har chiz zan budanish. Men det viktigaste brott som har de pågått det är att de är kvinnor. Se vijegi kitab shekanje sefid o mishe in gune onvan kard. De tre saker som skiljer de här, den här berättelsen av andra böcker är följande. اولی این که راویان این روایت همگی زن هستند و این شهادت ها مربوط به ستم مضاعفیه که بر اونا روا میشه. Det första främst alla berättelser handlar om kvinnor som ofta förtrycks dubbel. دو این که زمان و مکان نگارش این شهادت ها همه از درون زندانه. یعنی در زمان محکومیت از داخل زندان به بیرون فرستاده شده. Och den andra är att tiden och platsen för det som händer är inne i fängelset. De har skickat sina berättelser samtidigt som de har suttit i fängelse. سوم این که تمرکز شهادت ها بر شرایط غیر انسانی سلول انفرادی است که یکی از راهکارهای رژیم برای درهم شکستن هویت شخصی زندانی. Och tredje är att vittnesmålens fokus är de mänskliga villkoren i celler som regimen använder för att krossa fångarnas identitet. وقتی به مبارزات زنان ایران از بعد از انقلاب اسلامی به این سو نگاه می‌کنیم دو حرکت موازی اما در جهت عکس همدیگه می‌بینیم. När vi följer historien om iranska kvinnors kamp efter islamiska revolutionen upptäcker vi två parallella rörelser i två olika riktningar. یکی نیروی سرکوب که تلاش میکنه با اعمال خشونت تمام حقوقی که زنای ایرانی از تقریبا 100 سال پیش یعنی از 1885 به دست آوردن و پس بگیره. Den ena är om regimen förtryckande krafter som från första dagen efter etablering av islamiska regimen försöker med våld ta från alla de rättigheter som kvinnor har lyckats åstadkomma under senaste 100 åren. Amma niruy dovom niruy moghavemat zanane ke dar barabar in jarayan mukharrab istadegi mikone. Och den andra kraften det egentligen är kvinnors motstånd som sätter sig mot de här regimens försök för att krossa deras kamp och beröva deras rättigheter. حالا چالشی که در برابر فعالین مدنی زن وجود داره حقوق زنان وجود داره اینه که چگونه در رژیمی که هیچ اعتراضی رو بر نمیتابه و برای کوچکترین اقدام شهروندی احکام سنگین صادر میکنه چگونه نهادهای مدنی پایداری ایجاد کنیم که در برابر این سرکوب بیسته و ده فینس ان enorm utmaning framför kvinnor hur kan vi skaffa ett förhållande ett civilsamhälle som kan motsätta sig mot regimen som även tolererar inte en minsta protestaktion från folket و نقش جامعه جهانی و زنای مبارز و فمینیستای اروپایی در این مبارزه چی میتونه باشه؟ Och vad är omvärlden och europeiska kämpande kvinnors och civilsamhällets och feministernas roll i den här sammanhangen? Tack ska ni ha.
Merci, خانم سرور کسمایی. تک سرور. نو هار وی نرگس محمدی ماس وی لینک. خیلی خوش اومدید خانم نرگس محمدی. ما تلاش میکنیم که به حال این مشکل فنی که پیش اومد یه مقدار دیر کرد، ولی به حال ما منتظریم به حرفای شما گوش میکنیم. یاد ویلکوم ناده هنه و ساویا بردد لیسنا پو هنه سپرترسه. باشه گوی. بفرمایید. مرسی. Hello to all friends. I'm very happy to be among you. I'd like to thank Mr. Moffan and other friends who translated the book. I fight against this penalty, torture and solitary confinement in Iran because I think these are the most serious obstacles to achieving peace and human rights in Iran. What is white torture? White torture takes place. A human is kept in a solitary confinement, a cell with small dimensions. In that cell, you cannot hear any sound, see, or smell anything, and talk to anyone. Absolute silence, solitude, and hopelessness happen in solitary confinement. The prisoner does not have access to a telephone, yard, visitors, or a doctor. And everything is under the interrogator's control. As time passes, mind is affected by some disorders. One will experience insomnia and lack of appetite. There are frequent interrogations and psychological pressure in order to extract confessions. False news are given to the prisoner, and the prisoner only hears what the interrogator says. Unaware of all that is happening outside. The prisoner does not even see the interrogator because they are blindfolded. Under these circumstances, some prisoners confess to lies against themselves or others. Sometimes they are executed because on such false confessions. Other times they are brought in front of TV camera and the TV shows their false confessions. Sometimes they are damaged psychologically, which remains with them forever. I have taken to solitary confinement 3 times. It was a horrible experience for me. Solitary confinement is truly a torture. I have lost track of time. I didn't have any sleeping pattern. I could not eat, and I did not have any news even from my children, Ali and Kiana. Interrogator wanted me to confess that my human rights activity was ordered by CIA and I am a spy. I did not know anything about the world outside. I was certain that I will remain in solitary confinement forever until my hair color turns to the color of my teeth. And I will be forced to sit in front of Iran's government TV camera to say that I am a spy and I regret what I have done and that I have gone down a wrong way. Also, I resisted and I never did what they asked me. It was very hard for me and it is still a torment for me. Thank you. Merci, خانم نرگس محمدی. Thank you very much. And I
I don't think so it's need to translate it. Everybody understand almost. It's a very difficult situation you have been. And jag måste berätta att Narges Mohammadis boks är översatt också till många andra språk, bland annat till engelska som kommer ut och sen till italienska. Surur Kasma jobbar att det kommer ut på franska och turkiska snart. Då betyder att den här vita tortyren kommer att ha väldigt stor spridning i hela världen för att alla ska förstå vad hände där. Nu vi har väldigt ont om tid och vi vänder oss till Fattane Farahani som kommer att prata på svenska. Varsågoda. من اول میخوام به خانم محمدی سلام بکنم و ابراز تشکر و قدردانی بکنم. Jag vill börja med att visa min uppskattning och respekt till Narges Mohammadi. Det är en heder att vara här med henne när den här boken är ute, så att jag verkligen är tacksam. Jag vill börja lite allmänt om fängelselitteratur eller fängelseskrivningar och försöka placera Vit tortyr tillsammans med andra böcker som har kommit ut framförallt i exil av iranier som har varit i fängelse i den här kontexten. Fängelselitteratur som man kan läsa av namnet ofta har fängelse som sitt stora fokus. I den iranska kontexten ofta under de senaste 30-40 åren har varit skrivna av många före detta fångar i form av autobiografier, memoarer, några få färre noveller och romaner, men ofta som memoarer och autobiografier. Vit tortyr är en har väldigt annorlunda karaktär. Som Surur nämnde, de här tre egenskaperna, den har kommit inifrån Iran av de som folk som är redan i fängelse, och framförallt att den har det är så modig akt av de som fortfarande bor i Iran och har kunnat uttrycka vad som händer. Så den har väldigt specifik karaktär. Om man tittar på de här böckerna som har varit publicerat hittills, det är vissa egenskaper som man kan se att hur för det första är det frågor kring verklighet och fantasi. Vad man minns och vad man inte minns. Vilken stor vikt koncepten av glömska spelar roll. Och vad man minns och hur man minns. Och självklart olika röster som hela tiden sätts emot varandra, att hur man kan minnas olika vad som har hänt. Och det här kan vi närma liksom filosofer som Michel Foucault som har pratat Archaeology of Silence. Vad är det som gör att vissa saker folk är tysta om, inte vill prata om? Och då kommer jag lite senare prata om särskilt sexuella våld som många kvinnor har upplevt har varit någonting som kvinnor har ofta inte pratat om. Och det här är en annan utmärkt egenskap av vit tortyr och andra intervjuer som Narges Mohammadi har gjort där. Kvinnor pratar mer öppet om deras specifika utsatthet just som kvinnor i den här situationen. En annan aspekt som man i så kallade fängelselitteratur kan se att ofta de här memoarer och autobiografier pratar, det är två egenskaper, och den temporala och den spatiala, den rumsliga och tidsmässiga som spelar en väldigt roll, väldigt stor roll. Och i det här temporala och rumsmässiga och tidsmässiga fångarnas kroppar ligger i centrum. Och vad som händer med kropparna från tortyr, från smärta och hur de är i relation till varandra och hur de är i relation till vakterna och de som gör förhörsledarna. Och de ligger ju alltid i centrum av de här berättelserna. Och om jag ska kort gå till den andra aspekt som särskilt liksom i vit tortyr kan man se de här, vad är det för egenskaper som man ser om man ska försöka en intersektionell förståelse av just de här berättelserna. Man ser hur de här vittnesmål
är både liksom kvinnor på grund av att de är kvinnor, etniska minoriteter, liksom de har en specifik sårbarhet i den här situationen just på grund av de här aspekterna som man har pratat mindre om. Och om jag ska fokusera på ett specifikt ämne, just sexuella våld som har pågått i iranska fängelser, har varit någonting som ofta före detta kvinnliga fångar har inte velat prata om. Och det här har olika anledningar. För det första, i en kultur, och inte bara i iranska kultur, även i västerländska kultur, ofta kvinnor vill inte prata om sexuell våld. Det är någonting som man vill gärna prata tyst om. Och självklart blir det svårare om du har varit en före detta fånge. Politisk fånge, när kvinnor ofta blir avskräckta att bli delaktiga i politik just på grund av att de är kvinnor. För att de är mer sårbara just på grund av deras kön. Så att det här blir att när du är politisk fånge och har varit utsatt för sexuella våld, då vill du helst inte prata om det. Ett annat aspekt är att du försöker visa det, att det här är en tortyr bland alla andras tortyr. Det här är att du ska på något sätt säga att det här är inget specifikt med att bli våldtagen eller bli sexuellt trakasserad på ett eller annat sätt. Det här är någonting som allt annat. Så det här är en annan aspekt som gör att många kvinnor har varit tysta om det här. Ett annat aspekt av tystnaden kring sexuella våld är att den här skammet som många kvinnor bär med sig, särskilt kanske många andra har blivit avrättat, försvunnit och tänker att jag har funnits här för att det var mitt fel att jag har erbjudit sexuella serviser eller att de har velat ha mig på grund av min kropp. Och den här skammet att på något sätt liksom bär med sig att det på något sätt var mitt fel. Någonting som alla som har varit utsatta för sexuella våld bär med sig även utanför fängelse. Så det här är liksom aspekter som, och det här vittnena som ofta, även om det ingår i det här vita rummet och det speciella karaktärer som det här vit tortyr och att vara i isoleringscell har det, men att de här kvinnorna har pratat mycket mer öppet om sexuella våld som de har varit utsatta för. Och det här ser jag en väldigt, väldigt stor steg för att bryta den här tystnaden. Okej, tack Fatane. Väldigt tungt ämne faktiskt. Det är väldigt svårt att smälta det här. Och jag tänkte också kort berätta för Narges att Khanum Mohammadi, om det var صدای ما رو بشنوید, من گفتم که خانم فتانه فراهانی خیلی موضوعات بسیار سنگینی در رابطه با زندان‌ها و سلول انفرادی و به ویژه در رابطه با زنان مطرح کردن, مسئله اون جنسیتی و اون ظلم و ستم مضاعفی که بر اونها میره, اون بعضی از کسانی که بهشون آزار جنسی رسیده اینها جرأت نمی کنن یا از خجالت نمی تونن این صحبت ها رو بکنن. این یک نوع چیزی هست که در درون اینها میمونه و ازش به عنوان یک حکایت ساکت یا صامت نام بردن. و بخش های دیگری هم راجع بهش صحبت کردن, از جمله در بخش اول صحبت هاشون راجع به کلن ادبیات زندان و اینکه کسانی که مخصوصا اومدن خارجم تونستن با یک آزادی بیشتری اینها رو بنویسن و یکی از ویژگی های کتاب شکنجه سفید رو دیدن صحبت کردن که اینها تونستن این مسائل رو خیلی روشن در داخل ایران و موقعی که در زندان بودن این مسائل رو مطرح کنن. به هر حال من فکر کردم اگر شما صحبتی, ما چند دقیقه ایم است که به ما فرصت بیشتری دادن, اگر شما صحبت خاصی دارید در چند کلمه, حالا به هر زبانی که دوست دارید بگید, من اگر به فارسی هم بگید ترجمه میکنم به زبان سوئدی. بله. ببینید, ما در واقع روی بحث سلول انفرادی ضرورت پرداختن به این مسئله رو روی سه تا چیز متمرکز میکنیم. یکی این که سلول انفرادی شکنجه است. Det som vi försöker att fokusera att berätta att själva att sitta i en isolerad celle själv i sin karaktär är ett tortyr. و من به عنوان یک فعال حقوق بشر و طرفدار صلح در جهان موظف هستم که علیه این شکنجه مبارزه بکنم. اوکی, یا سام اکتیویست سام فورسپروکر فور فرید ای وردن,
jag måste berätta om den här tortyren som pågår i olika fängelser. مسئله مهم دیگه ای که هست اینه که مردم ایران در حال مبارزه برای به دست آوردن دموکراسی، صلح و حقوق بشر هستند و متاسفانه از یک حکومت دینی، استبدادی و ضد زن برخوردارند. Hela iranska folket kämpar för demokrati utveckling, för fred, men de motsätts av en regim som är totalitär, religiös och har ingen respekt för mänskliga rättigheter. För benobarin mavane'i ro bar sar rah mubarizan rah azadi va adalat va bevije baraye zanan ijad mikone. Och då regimen hindrar de här civilsamhällsaktivister och de som kämpar för demokrati och särskilt kvinnor och hindrar dem att nå det här demokratin och mänskliga rättigheter. In mavane mitune kushar mardom dar khiyaban misl sal 98 bashe. Den här hinder kan vara att de massakrar folk på gator som det har hänt 2 år sedan. Ja, mitune edam va dar vaqe kushan zindaniyan siyasi dar zindan ha bashe. Det kan vara avrättning av de fångar som sitter i fängelse. Mitune shekanje jismi unha dar zindan ha bashe ke mutaassifane شهرهای مختلف ایران ما گزارش‌های زیادی رو از شکنجه‌های جسمی دریافت می‌کنیم. و ده کان وارا فیزیکا تورتیر سام پوگور ای مونگا اولیکا استدر وی فور هلا تیدن راپورتر فرام دوم استدرن ات برتر اوم دن هار فیزیکا تورتیر سام ایت اوواس پو فونگر. و یکی از اون موانع اعمال شکنجه سفید در سلول‌های انفرادی هست که من در این کتاب سعی کردم با روایت قربانیان این شکنجه رو و افکار عمومی مجامع بین المللی و رسانه ها بکشونن. و ده این av de andra metoder som regimen använder det är att de sätter folk i isolerade celler och det som jag försöker i den här boken vidtar till berätta om dem för att bilda opinion inte bara i Iran utan i omvärlden att de ska veta vad händer och vad pågår i landet. مسئله سوم این هست که این شکنجه متاسفانه در بسیاری از نقاط جهان و حتی در ایران و حتی میخوام تاکید کنم در بین فعالین سیاسی و مدنی شکنجه ناشناخته ایه. Och det, tyvärr jag måste berätta den här typen av tortyr, det betyder vita tortyren, det är okänd även bland aktivister i västvärlden, inte bara särskilt i Iran. De kan inte så mycket om den här typen av tortyr som heter vit tortyr. Och hukumat az in mozu su istifade mikone. Yani har waqt fardi ro be dalil iqrarha va i'tirafhay khodesh به اعدام یا حبس‌های طولانی میخوان محکوم بکنن از اون سوال میکنن که آیا تو این اقرار و اعتراف رو زیر شکنجه یعنی زیر کاب یا شکنجه جسمی گفتی و هر وقت اون میگه نه میگن شکنجه نشد و دو بتیدر ات regimen utnyttjar för den här okända området när det är tortyr och när de vill anklagar folk eller dömer folk till avrättningar eller långa fängelse, frågar de att har ni varit utsatt för fysisk tortyr? Och de säger nej. Då betyder det som du har erkänt, du har berättat, det har inte varit under tortyr. Det har varit ett vanligt. Jag vill lägga till någonting. Ja, absolut. Jag tycker den här, det som Nergis säger är väldigt viktig i relation med att hur regimen använder sig av att det här är ingen tortyr. Och om man jämför med andra fängelser, ofta isoleringsceller har 2 karaktärer. Det ena är att antingen är administrativ, vilket betyder att man sätter en intern i isoleringsceller på grund av att de är en fara för sig själva eller de andra. Och den andra aspekten har en disciplinär karaktär, betyder att de ska
läxa upp en fånge som har inte betett sig som de ska. Och Iran har vi inga siffror, ingen statistik, det finns ingenting som visar att om de här människorna interna som satt i isoleringsceller har den administrativ karaktär eller disciplinär karaktär. Okej. Okay. Vi hinner inte att خانم محمدی خانم فتانه فراهانی تاکید کردن به صحبت‌های شما و اشاره کردن که متاسفانه ما هیچ آمار و ارقامی در رژیم ایران نداریم از تعداد این کسانی که به چه صورت محکوم میشن، آیا اینا از طریق اون تنبیه اداری مثل که اشاره کرد نوعی که در زندان‌های دیگه در جهان معمولاً سلول‌های انفرادی هستش یا یک خصوصیت ادمنستراتیو داره اداری ثبت شده که این زندانی برای خودش یا بقیه خطرناک هستش، برای هم بعد مدتی ما در زندان سلول انفرادی قرارش بدیم، یا اینکه یک وجه دیسیپلینر داره برای اینکه تعلیمش بکنیم تربیتش بکنیم، این یک کار خطایی کرده بنابراین برای مدتی معمولاً هم به مدت کوتاه یا در حال بسته به وقت خاصی اونو قرار میدن. اما تو ایران هیچ چیز قانونی وجود نداره که آیا اصلا این زندانی آیا به دلایل ادمنستراتیو اداری تصمیم گرفته شده به دلایلی که گفتم و یا همینطوری هر وقت که خواستن، حتی همونطور که در چیزهایی که شما جمع‌آوری کردید آدم هایی که مسابقه خیلی احکامشون رو گرفتن تموم شده و بلی تو همچنان میبرندشون تو زندان سلول های انفرادی، یعنی هیچ حساب کتابی برای این قضیه وجود نداره. اوکی، مرسی دوستان عزیز، من یک علامت خاصی رو گرفتم از اینکه فرصت ما اینجا تموم شده. من میخوام قبل از هر چیز از این مبارزه بسیار شجاعانه خانم نرگس محمدی در ایران سپاسگزاری کنم و همچنین از خانم فتانه فراهانی و خانم سرور کسمایی از حضورتون در اینجا. ما فردا نیز از ساعت 15 تا 15:30 دقیقه در نمایشگاه بین‌المللی کتاب این برنامه رو ادامه خواهیم داد، یعنی تکرار خواهیم کرد با موضوعات جدید. بوک مثلا det är så att jag vill tacka först och främst Nargis Mohammadi för hennes kamp och Fatane Farahani och Surur Kasmai för deras medverkan i den här panelen. Och vi kommer att ha samma tema imorgon klockan 15.00 och till 15.30 i bokmässan. Ni är välkomna. Tack ska ni ha.